Så där, vi tar väl och sätter igång den här verkstaden och skapar oss ett litet projekt i Unity som kan hålla vårat spel i ordning. Så i Unity så tar vi och skapar oss ett nytt projekt som vi kallar för Rulla boll exempelvis. Jag sparar det här på desktopen. Ni kan ju som sagt svara det här var ni önskar. Men vi tar och skapar det där nya projektet i alla fall. Som vi är bekanta med så tar det en liten stund att skapa igång nya projekt i Unity. På grund av att det är en del saker som ska inkluderas i vårt projekt som vi ibland inte använder oss av just nu. Till exempel håller den på och laddar in HoloLens-saker och det hade vi ju inte tänkt, men det är en av fördelarna med att använda sig av Unity. Du kan göra spelet en gång och sen så kan du då låta det här spelet hanteras av olika resurser. Så där, nu är scenen laddad i alla fall. Jag tänkte som så att när vi börjar vårt nya projekt så finns det en del saker som faktiskt inte behövs. Under Window-menyn så hittar vi Packet Manager. Det finns en del saker som är en del av Unity-projektet när vi börjar. Om vi tar och väntar bort den där lite grann och ser under Packages-katalogen så ser vi att vi har en del olika paket. TextMesh, Packet Manager, In-Apps Purchasing, Ads och lite grejer som vi faktiskt inte använder oss av. Så under Packet Manager så kan vi hämta in massvis med olika saker. Här kan vi även ta bort saker. Jag väljer att ta bort stödet för Ads och så vidare för det hade jag ändå inte tänkt att använda mig av i det här projektet. Så jag kan använda den här Packet Manager för att ta bort massa olika saker och jag kan även använda Packet Manager för att lägga till saker i projektet om jag önskar det. Jag börjar i alla fall med att ta bort saker och ting som jag faktiskt vet om att jag inte behöver och det gör i alla fall våran filstorlek lite mindre. Min scen som vi har här, den vill jag byta namn på så jag döper om min scen till Roll. Jag kan väl ta samma namn som jag hade förut. Rulla bollen. Så jag vet jag lite bättre vad det här är för någonting när jag har döpt om det här. Vi ska ha ett spel och det här spelet ska vara en boll som rullar fram på ett bräde. Så jag tänker mig att vi tar och gör ett nytt tomt bräde som vi kan hålla på och leka med. Brädet kallar vi för en plane och bland det första jag vill göra är antagligen att byta namn på det här plane till just exempelvis marken eller golvet eller någonting som gör att jag kan komma på vad det är. Spelbrädet ser bra ut men jag vill ha det här lite större. Jag tar och skalar om spelbrädet till 2 i X-led och 2 i Z-led. Vän av ordning kanske undrar varför jag inte skalar om i Y-led. Vi kan skala om Y-led till 2 också. Men det blev ingen skillnad på det där. Vi skalar om Y-led till 247. Det verkar inte bli någon skillnad på det där. Om jag tittar på mitt plan som jag har framför mig och så tittar jag på planet underifrån. Vad ser vi? Ingenting. Ett plan är ett objekt som är, vad ska man säga, 2D av naturen. Det är ju ett tredje objekt, men den här objektet har en yta och ytan existerar bara åt ett håll så att säga. Till skillnad från om vi tittar på en kub exempelvis, utifrån så ser jag kuben men om jag står inne i kuben så finns det ingen yta som jag kan begränsa min vision av när jag tittar utåt. Så om vi jämför planet med ett plan så det här planet som vi har framför oss, det planet har en yta på
på ena sidan men inte på den andra sidan. Ni som har hållit på med 3D och sådär, ni känner antagligen till det här. Vi har ingen volym i ett plan och av den anledningen är planet solitt från ena sidan men inte från den andra sidan så att säga. Så där är det i alla fall. Nu har vi ett plan och jag tycker vi tar och skapar oss en liten player som vi kan ha det här. Vår player ska ju vara en sfär som vi ska rulla runt här. Så vi tar och skapar oss en ny sfär och börjar med att resetta transformen för det där. Om jag vill zooma in på min sfär så ser jag till att ha sfären markerad. Muspekaren här ute och trycker på F. F gör att jag zoomar in på den här spelaren. Jag ser att spelaren är halvt om halvt nersjunken i golvet. Så jag vill lyfta upp den här så att den ligger alldeles ovanför marken. Ungefär här skulle jag tro är korrekt. Om vi då tittar på vad vi har för värden här borta. Så kan jag flytta bollen även här borta. Och här nere var vi från början. Om jag drar upp den här lite grann, ungefär så där, så borde den bli strax ovanför marken. Jag ser här på siffrorna att 0,49 antagligen inte riktigt stämmer, så vi ändrar det där till 0,5. 0,5, det vill säga en halv enhet, borde göra att den ligger precis på marken på det där sättet. Vi tar och döper om sphere till player, för det här ska ju bli vår spelare som vi ska använda oss av. Olika objekt i Unity kan taggas på olika sätt också. Våran player kan vi tagga till player. Av den anledningen så kan vi då snappa upp våran spelare i skript exempelvis på ett mycket smidigare sätt. Det finns en del olika färdiggjorda taggar. Respawn, main camera och så vidare. Player är en utav de här taggarna som finns från början. Vi kan även om vi vill skapa nya taggar och det ska vi göra senare tänkte jag. Så där, jag tycker vi tar och skapar ett par material som vi kan använda till marken och till kuben som gör det här lite lättare att se. Så under Assets så tar vi och skapar oss en ny katalog som vi kallar för Materials. I Material-katalogen högerklickar vi och säger Create Material. Där har vi den. Vi vill göra ett material som heter exempelvis marken. Vi vill ha en material på våran player så vi skapar oss ett nytt material för vår player. I det här fallet så skulle vi kunna säga som så att marken får vara av en, ja, ska vi ta för färg på marken? Lite orangeigt kanske, eller lite guligt. Nej, inte guligt. Vi tar något sånt där. Blir fantastiskt bra. För att lägga det här materialet på våran mark så tar vi helt sonika och drar materialet till marken. Och nu har marken fått det där. Om vi vill ha något annat material på våran player så tar vi och väljer en exempelvis färg i det här fallet. Vi kan ha en grönaktig färg till våran player och så drar vi den färgen till player. Så där, hur ser det ut nu? Ja, det var ingen vacker färg på våran mark får jag ju säga. Den var till och med riktigt hemsk. Vi tar och markerar marken igen och gör en lite mörkare färg. Exempelvis så där. Jag hade en liten plan på att vi ska göra något roligare med den här marken. Men än så länge så
Det jag vill är att jag vill ha lite väggar, för annars kommer ju den här kulan som vi ska rulla runt att helt sonika ramla utanför spelbrädet här, och det fungerar ju inte. Så jag vill ha lite väggar, och jag tänker mig att väggar gör vi genom att skapa oss en kub, och sedan så sizar vi upp den här kuben en aning. Så för att göra det där, så jag har ju 4 väggar jag behöver, så jag börjar med att göra ett nytt tomt spelobjekt som jag kallar för Walls. Den ser jag till att resetta. Den här resetten, den kommer lite utanför skärmen här vet jag, men jag lovar, den finns där. Jag har nu en tomt spelobjekt som heter Walls. I Walls så gör jag nu en ny kub. Den här kuben kan vi börja med att resetta transformen på så den kommer lite uppåt. Jag vill nu skala om den här kuben. Om vi tittar rakt uppifrån på mitt spelbräde så vill jag göra den här kuben lite större. Jag vill dessutom för tillfället i alla fall inaktivera våran spelare. För spelaren ligger ju halvt om halvt i våran kub, så jag ser inte kuben så bra. Om jag klickar på player så finns det en knapp här uppe. Set active heter den där knappen. Jag kan med att trycka på den där knappen aktivera och inaktivera ett objekt. Jag vill inaktivera min player för tillfället så jag bara ser min kub. Och så tittar vi på projektet uppifrån. Den här kuben som vi har, den är ju 1x1x1 står nu. Jag vill att den ska vara betydligt längre, för den här ska ju bilda vägg vad det lider. Om vi tar och markerar ett verktyg som gör att jag kan storleksförändra den här, så ser vi att om vi drar i spakarna här så verkar vi förändra storleken i något led här. Vi ser vilket led det är. Oj, ursäkta mig, nu är det player som jag håller på att ändra på. Player, den ska ha sin vanliga skala. Vi tar och markerar våran kub istället. Jag börjar undra varför det inte händer någonting. Om vi ser att om vi drar i det här ledden så blir kuben större. Ta och titta rakt uppifrån och så storleksförändrar vi den här kuben så att vi ser hela spelbrädet. Och då kan vi se att ungefär så där stor blir en kub som gör att vi kan täcka hela ytan på spelbrädet. Om vi tittar vad det är som har ändrat sig, så är det Z-led vi har ändrat i här. Vi ser att ungefär där så är den lika lång som sidan här. 19,67 ungefär. Jag gissar på att 20 gör att det där blir helt som det ska vara. Vi tar och tittar uppifrån spelbrädet igen och ser att 20 verkar vara rätt på den där. Jag vill skapa mig 4 stycken såna här kuber som då ska vara sidor på den här. Låt oss säga att den här första kuben som vi för övrigt tar och drar in under Walls så att den blir ett barn till Walls. Jag döper om den här kuben som vi har till East. För den ska ligga till öster. Jag tar sedan och duplicerar det här objektet. Jag vill ha ett exakt likadant objekt. Så vi kan duplicera det med att högerklicka och säga duplicate. Eller på tangentbordet Ctrl-D för att duplicera ett objekt. Jag rekommenderar starkt att använda tangentbordskombinationer i så hög utsträckning som möjligt verkligen. East. Den här ska ju inte ligga i mitten, den ska ju ligga någonstans här borta. Den andra ska inte ligga där utan ungefär där. Om vi då tittar på värdena som vi har där borta. Minus 10,68 stämmer antagligen nästan. Det här 0,68 tar vi och suddar bort den andra. 10,01, ja det var ju ganska bra chansat, men jag gissar på att x-värdet ska vara 10 på den där. Nu har vi East och West-väggarna. Jag vill skapa med väggar upp till och ner till också, så jag markerar ett av objekten
och duplicerar det här objektet. Därefter så flyttar vi tillbaka objektet till mitten. Det borde vara i positionen 0. Och jag vill nu rotera det här objektet. Jag kan rotera ett objekt antingen genom att klicka här uppe och dra i spakarna för att rotera objektet. Jag har dessutom här borta rotation, x, y och z. Om vi nu undrar vilket av ledden som vi ska rotera i, så kan vi ta hjälp av våra gizmos här. X och z tog det inte vara helt rätt. Vi ser om vi roterar i x-led så roterar vi åt det där hållet och det ville vi inte. Om vi roterar åt z-led så ser vi att vi borde rotera våran åt det där hållet. Och det var inte heller det hållet vi ville rotera den här. Men y-led är ju den ledden som vi vill rotera runt. Vi vill rotera den helt och helt innebär ungefär så där mycket. Och tittar vi i siffran som vi skapade oss så borde det vara 90 grader som vi vill rotera den här. Vi döper om den här till north och ser att alla värdena verkar stämma. Så jag tar och duplicerar det där elementet och kallar det där elementet för south. North-väggen ska ju flyttas upp ungefär dit och south-väggen flyttar vi ner ungefär dit och så tittar vi på siffrorna. Z-led har vi ändrat till 10,43, det borde vara 10 för att vara exakt, och den södra väggen befinner sig i minus 10,43, det borde vara precis minus 10. Här har vi dessutom sett att vi har ändrat lite grann på den där, så vi klickar på den där och sätter in det värdet som det borde vara. Så där, nu har vi faktiskt fyra stycken väggar. Om vi tittar på väggarna här i hörnan så verkar de inte riktigt gå ut och bilda ett skarpt hörn. Anledningen är ju den att vi har ju flyttat de här elementerna lite annorlunda. Så om vi tar vår nordvägg och gör den lite större, vi gör den 21 stor. Då ser vi att vi får en rak och fin linje där. På samma sätt markerar vi south, trycker på F för att fokusera in på south-väggen. Storleksförändrar south-väggen till 21 och då ser vi att vi får raka fina hörn där. Nu är vi färdiga med den där biten så våran player kan vi återigen ta och aktivera. Och om vi tittar på spelbrädet så har vi då våran player och player har en spelbräda med fyra stycken vinklar på sig. Så där, nu tycker jag att vi har skapat spelbrädet på ungefär det sättet som vi hade tänkt oss. Vi ser att solen faller på våran kub på ett sätt som kanske inte känns helt hundra. Solen eller vår directional light som vi har här. Här kan vi då se hur solens strålar träffar vår spelbräde. Om vi vill ha skuggan lite annorlunda så kan vi ändra x, y och z-ledden på det här för att få en liten annorlunda sol på det här. Om vi tar och flyttar solen lite så där. Där, nu får vi en ganska dagslik sol. Jag tänkte mig att det här spelet ska utspela sig lite grann på dagen. Så jag ändrar i siffrorna här tills det verkar stämma med verkligheten som jag hade tänkt mig. Efter det så tar vi och snygga till värdena lite grann här så vi får någorlunda snygga värden att hantera oss med. Så det där tycker jag får bli en bra början. Vi har gjort ett spelbord till vårt spel. Jag undrar vad som kommer härnäst.